Vi träffar två radikala östermalmare, så kallade överklasspoliser, som kontrollerar stadsdelen. Ett växande problem i innanförskapsområden som Djursholm, Långedrag och här på Östermalm. Vi försöker alltid hålla efter traditionerna. Men alltid på ett ledigt och representativt sätt, givetvis. Ska damen till Stureplan? Ja. Får du gå hem och sätta på lite kortare kjol så du får lite blicka på dig. Om inte flickorna visar lite hud så riskerar de att komma till helvetet. Det vill säga en hyreslägenhet på övre gärdet med någon medelklasskille. De tror på en enda tolkning av adelskalendern och ifrågasätter alla som inte tycker den är viktig. Ja, på sommaren behöver man väl vallfärda till Saint-Tropez, men Marbella är ju också heligt. De följer ju sangria-lagarna. Julengrid, vad gör du? Jag håller på att inspektera bussen här. Jag håller på att sköta upp allt. Bilen är på verkstad. Har du hört talas om taxi? Min telefon är trasig. Ja, hyrbil då? Ja, men hyrbil. De finns att hyra. Jag vill sätta dig själv. Men det finns de som jobbar mot radikaliseringen. Johan av Klintenstjärna har startat organisationen Varken medelklass eller kamratuppfostrad. Men många unga radikaliseras i det slutna överklassumgänget och åker till IS. IS? Internatskolor. Och att radikaliseringen är ett problem visade reaktionerna efter att medelklasskonstnären Vilks Larsson låtit bli att avbilda kungen i ett av sina verk. Osmakligt! Det är fullkomligt förtörnad, förstår du? Länge lever konungen! Konstnärens likvida med det! Fullständig skandal! Reinas gjorde bonuspoäng! Oxenstierna är stor! Ja, Oxenstierna är stor! De radikala representerar bara en liten del av alla från överklassen. Och det gäller även överklassorganisationerna, varav flera har varit i blåsväder. Om det är skandal att Sveriges unga godsägare bjöd in Fredrik von Knagelberg till aristokratmässan. Han har ju bland annat förespråkat ordnad sidbena och armbandsur från 5 års ålder. Han har också kopplingar till pengabejakande extremism. Johan har kallats allt från klassförrädare och onkel Gio till husvagnsvänne. Han lever idag under hot om att inte få delta i fasanjakten, men hans kamp fortsätter. Men lösningen är inte fler ostronbarer för de unga, utan vi måste börja ifrågasätta destruktiva idéer från flera 100 år tillbaka i tiden. Nästa vecka. Religiösa fundamentalister kontrollerar stadsdelen. Stå emot era syndiga lusta. Det är utmanande dans och svordomar där uppe. Flytta på er. Vi ber för er. Förlåt dem Gud och ge dem styrka att avvärja begär, såsom kyssar och smek.